Det är lite så här Malin som är bra att kika lite hur han gör, så ser man ju liksom... Det får du inte lov att köra utan att han är uppvänder. Va? Helvete vad lätt det är att knäcka ledningen på det. Ja, kallt hund vet, du kan ju få bristningar och ta hem. Ja, det är det.